Alltså jag tycker att det här är världens roligaste yrke, verkligen. Det finns ju enorm variationsbredd på vad man kan hålla på med om man är intresserad av det här hantverket. Jag älskar det här jobbet verkligen. Jag tycker jag tycker det är roligt att klippa reklam också. Jag tycker det är roligt att få svåra problem att lösa. Och att göra det bästa av ett material på något sätt. Vad det nu än är för någonting. Nu älskar jag ju de grejer jag gör själv. Handlar ju ofta om en annan typ av kommunikation. Att jag försöker förmedla något slags budskap. På ett eller annat sätt. Och är man intresserad av sånt så är det ju det mest effektiva verktyget att om man har kontroll över ljud och bild, att man kan skapa med det, så kan man säga väldigt mycket också. Kommunicera med människor. Det som jag gillar bäst är att liksom starta någon slags diskussion på något sätt. Att man kan skicka in små inlägg i debatten genom sådana här små audiovisuella kortfilmer som jag gör. Och att någon tittar på det och får en ny tanke som man kommunicerar med någon annan. Och du vet, som The Planet vi höll på med. Det var med en sån film att man känner att man hoppas att den här filmen kommer att starta någon slags diskussion hemma vid köksbordet eller vid fikabordet på jobbet eller något sånt. Att det är väl det som är det är ju det man kan hoppas på när man gör såna här saker. Det finns undersökningar som visar att den påverkade ordentligt, den här The Planet. Och den har ju gått i över 30 länder tror jag. Så att det känns som att den fäster på. Och sen får man arbeta med såna grejer som Gandinis film. Videocracy. Och man känner att den så här, tar fäste ut ibland. På riktigt. Det är ju en underbar känsla. Eftersom vi jobbade så himla hårt. Och i flera år. Och gjorde om så mycket. Ändrade om. Och vi slet verkligen med den här filmen. Och misströstade ofta om att det skulle bli någonting till slut. Faktiskt. Men att vi gav inte upp utan kämpade vidare. Och när det inte fungerade så bytte hela soundtracket. Det finns ju nästan aldrig något manus. Utan det finns ju bara massa material. Och det är ju också det finns ju 1 miljon olika sätt att sätta ihop en dokumentärfilm. Och innan man hittar fram till det bästa sättet. Det är ju en väldigt lång väg att gå oftast. Man måste prova olika saker för att det är svårt att skriva på ett papper och hitta på former. Man måste alltid se och höra det i ett sammanhang för att veta om det fungerar eller inte. Så varje gång man gör sån här stor dokumentärfilmsprojekt som The Planet eller Videocracy eller Lucky People Center så är det en seger varje gång som man går i mål med det, tycker jag. Det fanns en kompositör som skrev musik som hade uppdrag att skriva musik till filmen. Men när vi försökte labba på den här musiken på sekvenser så märkte vi att det tog ut varann. Det blev för tungt och för sorgligt och för deppigt. Och då började Erik labba med annan typ av musik. Mer av underhållningsmusik fast av en gammal sort. Morricone, sådana saker. Och kände att när vi höll på med den typen av musik och lägga mot scenerna så kände vi att det gav någonting nytt. Det skapade en stämning som blev mycket mer spännande och intressant och skruvad på något sätt. Att vi använde den här underhållningsvärldens egen musik för att stämningssätta filmen. Men vi kunde naturligtvis inte köpa loss Morricone och sånt, så att vi köpte loss att fritt få använda en massa arkivmusik. Bland annat Tjeckiska symfoniorkesterns
hela bibliotek från 1930 till 1980. All musik de har gjort i film, animationer, jättemycket skruvade grejer, pizzicatton och vibrafoner. Som jag sen har klippt loopar. Så till exempel intromusiken är första introsekvensen på Videocracy. Den är tillverkad av kanske 5 olika musikstycken som jag i Final Cut har klippt loopar och lagt mot varandra. Och tajmat upp så det ska fungera till. Så att så klipptes hela soundtracket fram ur den här biblioteksmusiken då. Alltså om man vill bli en bra klippare och få mycket jobb så ska man absolut studera musik. Alltså en modern klippare måste kunna musik på ett eller annat sätt. Måste kunna klippa i musik. Måste kanske kunna komponera lite musik. Måste kunna ljudlägga. Måste arbeta med ljud och bild parallellt. Helt. Man kan inte bara sitta och klippa utan man måste vidareutveckla sina kunskaper om ljudvärlden. Musik, audio. Det kommer vara ett måste i framtiden. De klippare som inte kan det om 5-10 år, de kommer inte få några jobb. Så att om man har ett musikintresse och ett bildintresse så ska man gå på min utbildning på Högskolan Dalarna och vidareutveckla det där.